Socialdemokraternas svar på interpellation nummer 103 av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, om projektbidrag från Allmänna arvsfonden. Ordet går först till socialministern. Varsågod. Tack så mycket, herr ålderspresident. Ja, Ludvig Aspling har frågat mig om jag avser att vidta några generella åtgärder för att säkerställa att lagstiftningen om Allmänna arvsfonden endast medger att organisationer som delar demokratiska värderingar och tar avstånd från terrorism kan få projektbidrag för att motverka våldsbejakande extremism. Offentliga bidragsmedel ska aldrig gå till verksamheter som inte är förenliga med vårt samhälles grundläggande värderingar så som de formuleras i regeringsformen och i de internationella konventioner om mänskliga rättigheter som Sverige är bunden av. Allmänheten ska kunna känna sig trygg i att medel bara betalas ut till organisationer som respekterar demokratins idéer. Arvsfondsdelegationen tillämpar i sin praxis ett demokrativillkor som innebär att stöd inte lämnas till organisationer som inte vilar på demokratisk grund. Villkoret är dock inte lagstadgat. Utredningen om en översyn av regelverket för Allmänna arvsfonden hade bland annat i uppdrag att föreslå hur ett villkor kan utformas som säkerställer att enbart organisationer som i sin verksamhet respekterar värderingar som präglar ett demokratiskt samhälle kan få stöd. Arvsfondsutredningen föreslog i sitt betänkande En arvsfond i takt med tiden, SOU 2018-70, att ett demokrativillkor med innebörden att stöd inte får lämnas till en organisation som främjar, uppmanar till eller försvarar terrorism eller i övrigt inte respekterar mänskliga rättigheter skulle införas i lagen om Allmänna arvsfonden. Nya och förtydligade demokrativillkor för statens stöd till trossamfund och för bidragsgivningen till det civila samhället har även utretts och föreslagits i betänkandena Statens stöd till trossamfund i ett mångreligiöst Sverige, SOU 2018-18, och demokrativillkor för bidrag till civilsamhället, SOU 2019-35. Båda de här betänkandena har remitterats. I beredningen av dessa betänkanden har ett behov av att analysera frågor om personuppgiftsbehandling och sekretess i ärenden om stöd till det civila samhället konstaterats. Det behöver säkerställas att känsliga personuppgifter har ett tillräckligt skydd i samband med att myndigheter eller enskilda organ prövar frågor om stöd till det civila samhället. En särskild utredare har därför fått i uppdrag att analysera frågor om personuppgiftsbehandling och sekretess i ärenden om stöd till det civila samhället, inklusive trossamfunden. Och det är direktiv 2020-113. Uppdraget omfattar även det föreslagna demokrativillkoret för Allmänna arvsfonden. Det här uppdraget ska redovisas senast den 1 augusti 2021 och regeringen avser därefter att återkomma i frågan om att införa ett demokrativillkor i lagen om Allmänna arvsfonden. Tack. Tack. Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, herr talman. Frankrike utsattes nyligen för en rad synnerligen brutala terrorbrott. Brottsligheten riktar sig inte bara mot enskilda utan det framgår med all önskvärd tydlighet att måltavlan för de här terrorbrotten är den franska sekulära demokratin. Vi välkomnar att Frankrikes president Emmanuel Macron så tydligt markerar mot islamismen och uttalar ett otvetydigt stöd för den franska sekulära konstitutionen för frihet, jämlikhet och broderskap. Men det är ett budskap som tyvärr inte delas av alla. Islamister på höga positioner runt om i världen, till exempel Malaysias före detta premiärminister Mahathir Mohamed, som anser att muslimer har rätt att döda miljontals fransmän. Eller Turkiets president Erdogan som uppmanar till ekonomiska sanktioner mot Frankrike. Eller till exempel ledaren och imamen för den så kallade Islamakademin i Malmö. Genom sina privata socialmedia påstår den här imamen dels att islam är oförenligt med sekulär demokrati och västerländsk demokrati och att idén om det sekulära samhället är en, och jag citerar här, rasist-nationalistisk ideologi som är värre än den som driver islamiska staten. Vidare kallar imamen Frankrikes för en skurkstat och Macron för en skurkaktig fjant och att presidentens tydliga markering mot terrorism är ett angrepp på muslimer och islam. Allt detta hade kanske inte varit värt att ta upp i en interpellationsdebatt om det inte varit så att Islamakademin samtidigt deltagit som en partner i ett projekt för att motverka våldsbejakande extremism i Malmö och att det här projektet finansieras av just Allmänna arvsfonden. Den svenska staten hyr alltså in en person som förespråkar våldsbejakande extremism för att motverka våldsbejakande extremism. Men året är ju 2020 och ingenting förvånar längre mig i alla fall.
Arvsfonden var, av allt att döma, fullt medveten om Islamakademins partnerskap och skulle också, om man hade brytt sig och googlat den här personens namn, kunna se att han tidigare till exempel har förespråkat dödsstraff för personer som vill lämna islam. Jag vill därför fråga statsrådet dels om hon håller med imamen om att islam är oförenligt med sekulär västerländsk demokrati och att Macrons agerande är ett angrepp på islam och muslimer i allmänhet. Och dels om hon ser en risk med att staten anlitar en person som försvarar våldsbejakande extremism för att just motverka våldsbejakande extremism. Tack. Tack. Socialminister Lena Hallengren, varsågod. Ja, men tack herr ålderspresident. Tack Ludvig Aspling för frågan. Och frågan var ju, som jag tog del av tidigare, om jag avser vidta några generella åtgärder för att säkerställa att lagstiftningen om Allmänna arvsfonden endast medger att organisationer som delar demokratiska värderingar och tar avstånd från terrorism kan få projektbidrag för att motverka våldsbejakande extremism. Man kan väl tycka att den frågan är synnerligen intressant att svara på. Däremot frågorna som Ludvig Aspling ställer här tror jag att han själv förstår svaret på. Det är klart att vi inte ska ha några odemokratiska krafter som fördelas av, som får del av skattebetalarnas pengar. Det var ju precis det som svaret innehöll. Samtidigt så vet ju Ludvig Aspling att jag som statsråd inte kan uttala mig om enskilda fall. Det är inte heller regeringen som beslutar om varje enskilt ärende som beviljas medel av Allmänna arvsfonden. Men det är klart, utifrån interpellationen så får jag ju informera mig från den kanslifunktion som finns. Projektägare var tydligen föreningen Flamman, Ungdomens hus. Projektet var samarbete med bland annat Malmö stad, Kriminalvården, Polisen och Islamakademin. Så det är klart att bara där kan man ju tänka sig att polis och kriminalvård också deltar i arbetet. Inte gör att man givet upplever att det är en situation där man bara ger stöd till en organisation, utan snarare till ett projekt som i det här fallet syftar till att värna demokratin mot antidemokratiska beteenden. Att bygga upp ett regionalt resurscenter som förmedlar kunskap, arbetar demokratistärkande och erbjuder stöd på samhällets riskgrupps- och individnivå. En verksamhet som nu fortsätter utan stöd från Allmänna arvsfonden. Så att min fråga till Ludvig Aspling är väl, är det rimligt att vi fördelar medel för att värna demokratin mot antidemokratiska beteende och radikalisering? Är det bra att vi bygger upp ett regionalt resurscenter som förmedlar kunskap, arbetar demokratistärkande och erbjuder stöd på samhällets riskgrupps- och individnivå? Tack. Jag vill bara erinra om att enskilda fall kan vi inte debattera i kammaren, utan interpellationen handlar om att vidta generella åtgärder för att säkerställa att lagstiftningen om Allmänna arvsfonden endast medger och så vidare. Så ledamoten kommer ihåg det. Ordet går till Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Ja, det är inte heller första gången som Allmänna arvsfonden har avslöjats med att finansiera islamister. I en rapport från Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, vilken jag vet att statsrådet är väl medveten om, pekas arvsfonden specifikt ut som en finansieringskälla för Muslimska brödraskapet, vilket är en välkänd islamistisk organisation vars mål är att använda invandring och missionering för att bryta ner och förstöra västvärldens demokratier. I rapporten så står det så här, och jag citerar: "Det är många miljoner som slussats in från svenska skattebetalare in i världens största islamistiska organisations svenska gren. Det betyder att staten och dess medborgare finansiellt och organisatoriskt hjälpt till att etablera många organisationer med direkt eller indirekt koppling till Muslimska brödraskapet. Många av dessa organisationer erhåller statsbidrag genom till exempel SST, MUCF och Allmänna arvsfonden." Slutcitat. Men trots att det här avslöjades 2017 och sannolikt var välkänt långt innan dess, så fortsätter miljonrullningen till den islamistiska miljön i Sverige. Det enda som regeringen har gjort, det är att i vanlig ordning tillsätta en utredning, arvsfondsutredningen, som lämnade sitt slutbetänkande, eller som ska lämna sitt slutbetänkande, som lämnade det i september 2018, där man kom fram till att nej, här har inga fel begåtts, allting är i sin ordning, ingen fara. Vad bra. Vilket är, det är ju också den här regeringens lite standard MO. Man begraver akuta problem i utredningar, man gömmer sig bakom tjänstemän och skyller allting på någon annan. Men om vi ska titta lite grann på den juridiska aspekten av det här, vilket är det som lyfts i utredningen,
Så stadgas ändamålen för medel från Allmänna arvsfonden i 5 och 6 paragraferna i lagen om Allmänna arvsfonden. 5 paragrafen, där står det så här: Allmänna arvsfonden har till ändamål att främja verksamhet av ideell karaktär till förmån för barn, ungdomar och personer med funktionshinder. 6 paragrafen, stöd ur fonden ska i första hand lämnas till verksamhet som är nyskapande och utvecklande. Sådant stöd får också, om det bedöms som särskilt angeläget, lämnas till anläggningar, lokaler och utrustning. När man tittar på till exempel organisationer som har en tydlig koppling till Muslimska brödraskapet, deras målsättning är att bekämpa idén om ett sekulärt samhälle och motarbeta demokratin som styrelseskick. Kan statsrådet förklara vilken del av det här ändamålet som det här faller in under? Är det barn, ungdomar eller funktionshindrade som ska främjas av detta? Tack. Tack. Jag erinrar om att det är generella regler som interpellationen handlar om, inte specifika fall. Socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna, varsågod. Ja, tack ålderspresident. Jag tror inte att ledamoten Aspling är så intresserad av den kommentaren eftersom riksdagsmoten fortsätter att prata om enskilda ansökningar och organisationer. Men jag tänker att det kan finnas någon som lyssnar på debatten och diskussionen och som undrar hur arbetar egentligen Allmänna arvsfonden? Ja, men för pågående projekt så gäller ju att arvsfondsdelegationen kan avbryta sin finansiering om projektet i sitt genomförande strider mot den demokratiska värdegrunden. Om det visar sig att en organisation inte lever upp till de krav som ställs, ja, då har Kammarkollegiet möjlighet att kräva tillbaka medel som betalas ut. Enligt 2017 års arvsfondsutredning som ledamot Aspling hänvisar till, finns det inga belägg för att medel från Allmänna arvsfonden har lämnats till organisationer som inte respekterar demokratiska värderingar. Och Riksrevisionen har ju granskat Allmänna arvsfonden. De har kritik, men den handlar om principer för redovisning. Den handlar inte om att arvsfondsmedlen används på ett olämpligt sätt. Det förs naturligtvis självklart en kontinuerlig dialog mellan regeringskansliet, mellan Kammarkollegiet och Riksrevisionen med anledning av den kritiken. För det är därför vi har granskning av Allmänna arvsfonden, för att vi ska få veta hur vi behöver förändra vår styrning eller möjligen annat i verksamheten för att den ska ske på det sätt som vi har bestämt. 2019 bedrev Kammarkollegiet ett omfattande arbete för att möta kritiken som gällde budgetåret 2018, och de har utrett och åtgärdat samtliga områden. Men jag vill återkomma till att när det handlar om demokrativillkor så finns det en pågående utredning. Det kan låta enkelt. Ludvig Aspling kan säkert själv berätta vilka organisationer han tycker ska få pengar och vilka som inte ska få det. Men som regering så kan vi ju inte själva sitta och bestämma vem som ska få pengar, utan vi behöver förhålla oss till någonting när vi talar om demokrativillkor. Vi måste försäkra oss om att det finns möjligheter för de myndigheter, eller i det här fallet arvsfondsdelegationen vi har, att kunna kontrollera att man följer demokrativillkoren. Och den utredningen som jag sa i mitt interpellationssvar kommer redovisas till sommaren 2021, och det blir väldigt viktigt. Det låter enkelt i någons ögon, men jag tror att vi alla är engagerade och intresserade av att demokrativillkoret verkligen hanteras med varsamhet och att vi känner att det blir rätt och riktigt gjort. Sen ska vi självklart tillämpa det. Tack. Då går ordet för en avslutande replik till Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, om generella synpunkter på projektbidrag från Allmänna arvsfonden. Varsågod. Ja, tack så mycket, herr ålderspresident. Jag har alltså ställt statsrådet inför det faktum att Allmänna arvsfonden finansierar organisationer som syftar till att bekämpa demokratin som idé. Och i interpellationssvaret så skriver statsrådet så här: Arvsfondsdelegationen tillämpar i sin praxis ett demokrativillkor som innebär att stöd inte lämnas till organisationer som inte vilar på demokratisk grund. Det här är uppenbarligen inte sant. Hade det funnits ett sånt här informellt demokrativillkor som statsrådet pekar på, så hade Islamakademin eller Muslimska brödraskapet eller Muslimska brödraskapets olika grenorganisationer i Sverige inte fått en krona av de här pengarna. Men miljonrullningen fortsätter. Det informella demokratikriterium som statsrådet hänvisar till är en chimär. Statsrådet säger också att en särskild utredare har fått i uppdrag då att analysera det föreslagna demokrativillkoret för Allmänna arvsfonden. Och uppdraget ska redovisas senast i augusti 2021. Det här är ju bara ett sätt att skjuta frågan på framtiden. Det som Socialdemokraterna egentligen håller på med, det är att köpa de här islamistledarnas lojalitet genom generösa bidrag i hopp om att de ska leverera röster till socialdemokratin. Nu går ledamoten över gränsen.
med de beskyllningarna. Jag ber ledamoten att hålla sig till ämnet. Tack. Det här är inte bra för Sveriges framtid. Tack. Tack. En avslutande replik av socialminister Lena Hallengren, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, men tack herr ålderspresident. Vi behöver naturligtvis försäkra oss om att alla de medel vi betalas ut, de går till organisationer, till projekt, till verksamheter där man arbetar utifrån de principer som gäller när det gäller mänskliga rättigheter, när det gäller de konventioner som vi har undertecknat och mycket annat. Jag hör att Ludvig Aspling har hela listan klar för sig. Jag tror att alla är väldigt tacksamma för att vi på ett mer objektivt sätt fastställer en sån lista och sådana kriterier. Tack så mycket. Tack så mycket. Debatten med anledning av interpellation nummer 103 av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, om projektbidrag från Allmänna arvsfonden.